Jag ska prova mig fram lite, jag har bara testat lite snabbt. Vad CPU? 4790K. Kör 4,4 GHz. Det är en i7. Okej, Q214 släpptes den. Mm, det är 1150, okay. LGO 1150. Så typ high-end förra genen. Ja, exakt. Ja, det var topp på den. Den är ju 2 år sedan jag köpte den. Moderkortet och CPUn är det äldsta i den här datorn. Liksom. Sen har jag bytt, nu bytte jag ju grafikkort och sen har jag bytt ju diskar för... Jag köpte ju sådana Samsung Pro Enterprise. Det var ju som blev över från serverbygget, så blev det någon disk över, så satte jag den i denna datorn. Och den är bra, det är bra disk alltså. Men jag tror moderkortet och CPUn får nu leva ett år eller två till, det är så pass bra så att jag tror inte det är så stor skillnad att byta nu. Det var grafikkortet det största uppgraderingen liksom. Alltså jag räknar med att inte... Jag vill ha M2. När Samsung verkligen får igång produktionen på dem. Men förutom det, alltså jag har ju i RAID 1 också Evo Pro. Alltså jag räknar med att inte lägga en spänn på mina datorer någonstans 3 åren. Mm. Jag tror nu kommer jag nog klara mig i alla fall 2 år. Det är möjligt att jag byter till M2-disk då, men jag får se. Ja, de är så snabba, de här Enterprise-diskarna, så det är knappt lönt alltså. Problemet är att de nya M2-arna är så billiga så att det är liksom okej, en middag ute eller en M2-disk. Lite så, ja. Men sen kör jag ju, lite VMs och sånt i VMware Workstation, så jag vill gärna köra dem på SSD-disk. Detta är terabyte, 1TB Enterprise-diskar, de kostar ju en slant alltså. Men... De gör det. Men ska vi giva? Tycker jag. Traveling to Volskaya Industries. Select your hero. Together, we are strong. Katya is a hero to my people. We must protect what she has built. All right. Vad säger han? Jag fattar inte. Är den på voice? Är inte alla? Hello guys! Hi! Ja, detta kan funka. Jag sa det innan förra gamet när du lämnade, jag tror inte du hörde mig, jag sa att det är så jävla skönt att ha en Anna på teamet alltså. Det gick så jävla bra med hennes granat, för det här de kör en Sombra. Vad är Anna? Sombra och Widowmaker. Och en Wasted Raynor. Genji behind! I'm on spot. Leave on spot. Some brown spot. Three squishes in front. Oh,
They're trying for a left door, right door. Yeah, Genji on right, left side. Both Hanzo and Sombra are low. Shit, det var nära. Vad skulle deras rain vara? Get Mercy. Mercy's low. They actually have one healer. More. Snyggt kastar. Där är en till. Vad fan är han? Mitt i den. Hands on the roof. Hands on the roof. Diva sköt ut mig. Ja, jag dog. Jag blev skjuten av Hanzo. Multi. I got killed by Hanzo. Hanzo low! My ultimate is ready. Detta ska de inte vinna. Anna and Genji on left side. My ultimate is ready. I got Graviton ready. Coming back now. Genji on the roof. Hanzo pit. Are we ready for Graviton? Get Reinhardt. Go on Reinhardt. Reinhardt from low. Nice. I've got you in my sights. Genji very low. My ultimate is ready. Diva sleep. Fan, jag har inte gjort bra ifrån med detta gamet alltså. Bara fyra är limbs. Are we ready for Graviton? Yeah, we are. Watch out for the Genji. Genji down. Alltså ingen gör något. Ja, fick i alla fall Sombra. Snyggt fasen. Fuck this. Hanzo is on top. Hanzo on roof. Get Mercy. Go on Mercy. Nice. Get Mercy. Fucking Hanzo. Mercy is low, get her. You must get Mercy first. Shit. Yeah, see, she's saving them all. You need to shoot her first. Those are wise words, my mate. Yeah, yeah. Though I didn't see her until... Och Sombran som pajar min ult som gör att... Ja, vi kan... Let's fall back. Well played, guys. Unlucky. Yeah, it was unlucky. We did well, but we need to focus Mercy. Yeah, they only had one healer. Nice. Some round back. Fucking shit. Jag blev ultad. The bitch died. Mercy hiding inside. No, bitch died. Why? Nice, nice. Nice. Bitch died. That was a great Lucio ult there. Great, man. Yeah. I saved my ult too. På sätt och vis, så även om jag inte har guld nu, så känns det bra. Sombra, så vet jag att den right. Är bättre liksom. Fuck. Hanzo top left.
Hands are low. Fucking shit. Genji on top. Behind you. He's dead. Reinhardt was low. Nice. Nice. Was that a kind of overkill? We really wanted to get Mercy, so she didn't rest them. Yeah, actually, she used her rest already. Oh, okay, I missed it, sorry. We forgive you, bro. Also, I don't want to hold the ult too long, you know, I want to... Sombra on left. She teleported? Yeah. Mercy and McCree on the right side, both low. McCree low. Go on the point, go on the point. Oh shit. Så hennes jävla bajshack. Sombra dead. Mercy low. She wasted her rest. Did she? Yeah. Nice. He only rest one. Mercy low. Oh shit! I almost got her. She's very low. Although... Somebody on left. Get ready for Graviton. Oh shit, I died. I'm gonna throw Graviton when I get in. Get on Spud, go! No. Okay, we're gonna do it much faster than that. Yeah, we should have had that, but... Yeah. De skulle inte vunnit än. So we're gonna fight at the gate, we're gonna do just jump in, go monkey, Tracer, Genji, or what do you guys feel like? Dive comp or standard comp? I don't know. I reckon we should have two going on the left side, like a D.Va and a Genji, or a D.Va and a Tracer. And then rest go front, I think. Yeah, sure. So do we want a Genji or a Soldier? What do you prefer? Doesn't matter. I'll just, if you pick Genji, I'll go Soldier. I was thinking do a real triple dive. Yeah, I think it can work, because they need to retract. Or maybe a monkey. Let's show them what we can do. Yeah, sure. I am loving this. So, monkey. Yeah, I'll go soldier if we don't get through in one or two. So let us know when you're fighting with somebody on spot, and I'll jump in and we'll charge from the middle as well. And just the goal is to get the fight on spot, and then they will trickle in and we will trickle faster. Lose your speed boost at the gate. There's the Metro. Yeah, perfect. We have a monkey, so... Fuck this. I'm on a point already. And we got one down.
Yeah, let's wait for roll. Maybe. Rain is low. Oh, I didn't make it. I'm behind already. Just say when you're gonna push. Okay, let's group up in the... Okay, we're ready. Okay. Fog low, fog low. Symmetric guard. Fog okay, really low. Drunk right down. Hands on top. Mercy on back. Varför dör alla? Alright, we need to take the targets that are low. Right now we were shooting at each own target. Another trick lobby. Let's group up and do a normal. Maybe let's try to go left. Just push left. And then high ground. Alright, we're losing one at a time now, so please don't go in. Alright. Yeah, alright, let's go. What the fuck, Hans, you dödade mig direkt. Chunkra trap. Alltså gör hans pil 400 i skada. Jag hade fullt liv och dog på ett skott. Fuck this ring här. Zaya, how much for you out? 80. Oh fuck this junk rat! Raging is real. Fucking cancer. But don't stand where he's shooting. Yeah, but I just ran out of the building and that fucking grenade hit me. Insta killed. Barrier down. Hog is low. Two squishes low. Soon got graviton. Trades on damage nu igen. Trades skulle bli hittat efter ett tag också. No left. Let's try this. Come on, come on. I'm going left. Three down, come on. Oh my god. Mercy's down, go, go, go! Yeah, I died. Symmetra 2, go! Han använder inte ens sin ulti som tracer innan han byter. Nej. Så sitter jag fast i jävla trappen. Är vi inne? Ja. Get mercy. Alltså det är ju ingen som backar mig. Det är ingen som dödar någon. Ingen backup överhuvudtaget. Helt sjukt. Oh my god. Det var patetiskt. Guld med 21 kills, det är helt bizarrt. Nej, det var inget bra team. Det var katastrof. Nu testade jag att streama 1080 60 fps direkt i YouTube.
och det skäller lite på prestandan faktiskt, pyttelite. Är du kvar? Ja, jag kollar lite kettlebells-videos på YouTube. Bara sådär random. Nej, jag försöker hitta någon typ 20-25 minuters video jag ska följa sen. Oj, vad snabbt vi hittar match. En på voice chat. Ja, jag tänker inte gå in i voice chat, så jag orkar inte. Nu ska jag bara äga. He doesn't suck. He's the best in the world, man. We all have our jobs to do. I will strike our enemies where they do not expect. Attack commences in 30 seconds. User joined your channel. Hallå. Tjena. Hallå. Var ni uppe tidigt? Jag har varit uppe sen 8. Okej. Okay. Vet ni när jag la mig igår kväll? 21.20. Oj. Men jag är så slut fredagar. Ja. Så att jag tränade lite. Så att jag en pizza som var det gege. Ja. Ja. Symmetra. Era. Analog. Ja, fullt upp med turrets. Alla turrets är nere. Farah låg, hans är låg. Maximum charge. Men det hjälper inte mig för jag får ingen healing. Symmetra är så låg. Alltså hon är så jävla buggy den heroen alltså. Well. Det fan vi skulle ju haft den alltså. Nej, han fick mig. Akta vilt. Skiter i vår tank nu. Helvete.
Det blir nu en loss till här, ser det ut som. Rain it low. Kom igen, nu tar ni den. Ah, men skoja. Åh, skön rest. Wow. Den satt långt inne den. Diva upp i fönstret. Reaper i fönstret. Ja, han är nere. Reaper on payload. Åh, oh, snyggt. Cool. Jag hörde inne till höger. En teleport. Aha. Och shield gen tror jag. Jag hörde någonting sättas upp här. Jag måste nu stanna vid payload för det är ingen annan som verkar vara intresserad av det. Nej. Det var inte här. Nu är de uppspridda. Nu kan vi ta dem. Jag kom bakom dem men jag kommer inte från spawn. Symmetra low. Fuck my life. Alltså det går så dåligt för mig den här rundan alltså. Är någon annan på voice? Det är två. De säger ingenting. I missklickt. Ja, nu har jag missklickt. We could use a monkey instead of Genji. Get in there. But it worked? Mm. Or did it? Well, Genji. Yeah. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tog ett screenshot. Nej, alltså, ja, exakt. Ingen kommer att tro en annars liksom. Nej. Nej, du skojar med mig. Åh. Oh. Klarar du det där bak? Ja, lugnt, lugnt. Vi har det. Ja, men det är bra nu. Tricklar dem lite. Gör dem in en och en. Panik nu. Jag wasted min graviton lite grann, men jag fick deras tank. Det var en bra tanke. Rain dead. Diva up on the platform. Right side. More hustle. Rain is low. Ah, yeah. Double heals. Junker top left. Jag står mitt i frontlinjen. Jag behöver... Jag behöver liksom rain on fountain. Fucking shit.
My ultimate is almost ready. Shit, jag har bara 10 limbs alltså. Helt sjukt. Jag har 20. Sjukt dåligt att ha spelat alltså. Junk on the right side. Nej. Vi får rest, vi får rest. De hade counter på allt alltså. Left side. Nej, jag hade min flash, jag missar. Du har guld va? Jag tror inte de andra dödar någonting. Nej, jag har guld. Vi kom in, nej det gjorde vi inte såklart. Nej, men det tar vi. Ja, det är ju teamkommunikation där. Två som inte är på voice alls och de två andra säger ingenting liksom. Boys. Boys kom. Hello boys. Fast det här är en hyfsad defense kom. Den här gillar jag. Det här kan vi ha. Nu ska jag steppa upp lite. Step up the game lite. Har de en Pharah så är vi ju lite pyrt på det. Gå upp till porten nu då, Reinhardt. Gå fram nu. Gå. Jag ska putta dig dit. Gå nu. Så. Där. Där ja. Där skulle du stå. Nej, nej. Inte så långt fram. Backa. Hey, back up man. Not so far. Ja, de har pharmacy. God damn. Det är spännande. Diva inne bakom. Diva on spot. Coming. Sleeping on spot. Jag måste gå tillbaka till fronten. Det var en vi vann. Nej, jag fick precis. Jag hade granaten igen. Diva behind you. Mini Diva. Jag jagar bort henne. Kill Pharah's switch. Det är inte som att han gör någonting precis. Kan han göra något? Han gör ju ingenting! Pharah Diva on spot. I got it man. Nej. Jo nästan. Jag tror inte du ska wasta någon boost på honom nästa gång. Nej, nej. Han, du hade dåligt med liv, annars hade du fått den. Ja, nej, nej, det är helt okej alltså. Det var bara att han fattade nog inte vad det var för något ens. Vad är detta? Vad händer? Varför blinkar min gubbe?
fucking shit. Ah, jag missade sleepen på ena. Nej, jag dog. Okay, we have nobody that can kill Farah, so DPS fucking swap. Ja, vi har Junkrat gjorde inte så mycket. Eller, inte så mycket, han gjorde inget. En nere. Ja, han bytte. Alltså... Tack, perfekt. Nej. Åh nej. Ah, så det. Så sjukt alltså. Det är ingen DPS faller upp på den. Jag skulle ha fått alla där. Focus their healers, please. So, I'm only getting killed by Farah. Do you want to switch, man? Maybe you can play something else and I can go DPS. Slide. Maybe our Farah should swap. Talar ni bara ett nytt? Nej, det är samma game. Som har som en trick. Som vanligt. Åh, nice sköld. Ah, synd. Fuck. Jag trodde jag skulle få dem där. Well played, not switching, getting a loss. Real good. That's the way to go. Not working, not switching, the way to success. Or the definition of insanity. Jag kunde gjort bättre ifrån mig, men jag tror inte, jag känner inte mig sådär att jag failade precis, men det gick inte mega bra heller. Skulle du vara med, Christian? Ja, visst. Ja, jag ska bara... ...lata spelet. Dela inte med dig av några personliga hemligheter. Okej. Okay. Du är övervakad. Måste. I see. Ja. Du, by the way, han killen som skulle köpa mitt 980, han backade. Okej. Eller backade inte, han bara, ja, nej, jag kan inte komma nu, kan jag komma imorgon? Och sen, ja, du kan komma imorgon. Sen bara, nej, jag kan inte komma idag heller, du vet. Så till slut så jag bara, nej, men okej, skita. Så är du fortfarande intresserad så ligger det här på skrivbordet. Annars, ja, jag har faktiskt inte mätt lådan än, jag ska kolla. Annars blockade jag det igen, men jag tänkte jag väntar till efter helgen för sig. Vi bajtar då. Jag ska bara lite snabbt på toa. Jag inviterar. Jag ska också slå en snabb. Kommer snart.
om det passar kortet och du vill ha det så kan du få ännu bättre pris. För att jag är egentligen inte in it for the money. Jag vill bara, ja, det är bra kort och det ligger här och jag vill bara bli av med det liksom. Så. Ja, det är nice. Jag ska mäta sen, jag ska på barnkalas klockan 2, så får jag det kväll. Ja, nej, det är lugnt, jag ska själv iväg ett gäng ärenden och lite så. Han är inte snabb. Är du tillbaka, Thomas? Det är ball. Mårten som jag ska till på kalasis. Mm. Och Hansen, bröderna kommer att vara där och Tjocke-Jocke och alla de från förr i tiden. Ska bli ball att träffa dem. Vad länge sedan. Gamla oldies. Vad fan gör han? Jag vet inte, men... Det var en tavern brawl så länge. Mm. Fast denna veckan så var jag tråkig, alltså. Ja, vad var det man... Alla spels kostar liv, eller vad det var? Ja. Man skulle ju kunna göra någon... Ja, vad kan man göra då? Man kunde ju göra någon sorts restoration...
droid. Eller något. Ja. Man skulle kunna göra någon, vad heter den? Reno Jackson-variant också. Mm. Eller något annat. Hill Hillbot och han Bran. Någonting. Man kan göra någon rampdroid. Man kan ju sacka lite liv för att få rätt. Fått mycket mana tidigt. Jag har inte spelat den. Jag bara loggade på och så att den var där. Men jag spelar nästan inte Hearthstone längre. Okej. Jag vet inte. Det är lite... Så jag kanske har för lite erfarenhet för egentligen att säga, men jag tycker det känns lite obalanserat på något vis, för att vissa matcher jag spelar, ibland tar det skitlång tid. Alltså ibland så är det liksom dör man nästan på fatig, eller han dör på fatig. Eller så vissa matcher bara så typ tredje turn eller fjärde turn så är man död liksom, eller så har man dödat, så det känns... Ja, alltså, fast det beror på, ja. Det är ju så. Det är ett tecken på att det är ett friskt meta, för att det finns väldigt mycket olika läkar. Alltså, det finns ju rushläkar, det finns kontrollläkar. Det var ju så ännu bättre innan kanske, när det fanns riktiga komboläkar också. Det finns väl det till viss del fortfarande. Men... Sen tycker jag vissa, som när jag spelar i alla fall rankat, då jag tycker att det är alltid... Det är till exempel väldigt sällan man möter bra rogues. På 10 games kanske man får spela mot en rogue. Så det är det typ warriors, shamaner och druider. Det känns som att det är det som dominerar liksom lite. Ja, nu har inte jag spelat alltså rankat på 1,5 månad. Så jag spelar ju typ bara arena. Så jag vet inte riktigt hur det ser ut nu. Arena är nog ändå det bästa formatet tror jag. För där är det ändå lite... Det är lite randomness. Det är mycket vilka picks man ska göra. Och så är det med samma förutsättningar. Båda har ju samma förutsättningar. Det är ingen som kan liksom egentligen ha övertaget mot den andra redan från början liksom. Nej. Alltså nu har väl, vid det här laget har väl alla andra kort redan, så det spelar väl ingen roll kanske, men... Jag var inne för ett par veckor sedan och spelade färdigt det senaste soloäventyret för att få färdigt alla korten man får där. Jag hade inte ens gjort färdigt än liksom. Okej. Men den var faktiskt rätt så rolig, jag gillar den alltså. Vilken var det? Det är Karazhan med festen, liksom. Ja. Det är rätt så schysst för att det är så... man får såna här Karazhan-flashbacks när man spelar dem med Curator och de här så jävla bra. Precis. Det var en bra raid. Ja. Karazhan. Den och Nax Ramas var mina favoriter, alltså. Ja. All right. Det var inte snabbt, Thomas. Det här är mitt sista game. Jag skulle bara pissa, men jag fick skit också. Igen? Okej, okay, kör. Detta är min sista runda. Okej. Okay. Ja, vill jag inte säga något sittande, Kvist? Va? Det är winning. Nej, det är inte winning. Skojar du? Vi hade ju 3 guld eller något. Det gamet du klagade. Okej, okay. Men prosen sitter ner mycket då? Ingen aning. Eller jag menar, klart. Vadå? Kör du sitting emote eller vadå? Nej, men jag bara... Han duckar som soldier när han skjuter. Ja, men det är klart. Det är skitbra. Modellen blev mindre. Ja, men du blev helt orörlig. Nej, man kan röra på sig. Lite. De har ju satt cooldown på dodge nu, eller på crouch. Va? Har de? Ja, eller inte cooldown, men de har satt en delay så att innan kunde man bara spamma den så upp och ner. Aha, liksom. Okay. Nu är det mer så långsam crouching. Det var ju för folk, jag tror till och med folk satte en makro på det där så att de bara gubben bara blev svårare att sätta headshots liksom.
Kolla, man kan visst röra sig och sitta. Mm. Ja, men det känns stabil, komp. Jesus. Jesus. Oj, oj, oj. Så överkörd. Nej. Oh shit. Ivas mäck är låg. Men vi är, någon måste gå in. Förr eller senare måste någon gå in. Åh, oh, hade du så snabbt? Så sjukt att du hade den så snabbt. I'm impressed, fassan. Ja, jag är ju fan min också snabbt. Varför tar han teleport? Why the fuck do you choose teleport, man? Fan, är jag problemen? I'm going Hanzo when I die, bro. I don't even dance for voice chat. Kolla var de står. Sämst positioning. Nej, så käkar hon den. Hon käkar den. Sånt waste. Riktigt waste jag gjorde då. Men alltså, GMG har varit på med hur länge som helst. Där dog jag äntligen, shit. Han är inte så vass alltså. Jag vet inte, Symmetra main, han får inga kills liksom. Kan ju maina vad han vill om han inte får några kills. Jenny är så låg. Man kan ju sätta upp några turrets om man är symmetra liksom, nej. Gör inte det. Jag har en ny graviton. Helvete så hoppar han precis. Alltså shit vad jag raskar mina ults. Så dåligt. Worse. Worst area is. Ingen ny TP och ingen shield gen. Ah, shit. Oh my god, hur kan de... Ja, det. Ja, han ska gå in själv nu.
Nu är de med nere. Oh shit. Go in guys. Boss. Apan låg. Apan jättelåg. Fan. Kommer. Alltså hade han. Shit of him. Fan. Ja, jag sover. Herregud. Sista, nu får vi nästan gå tillsammans sista gången här alltså. Ja, jag shapeade upp mitt spel där till slut. Ja, jag dog. Okej, vänta. Va? Oh ja, tack. Holy shit alltså. Jag vaskade mina två första ults på divan, alltså jag var jävligt orutinerat, spelade dåligt som fan. Alltså inte för så, men han... Okej, han var inte dålig, men han gjorde inte så jävla mycket. Han ska inte ta äran för det, liksom. Jag tror inte han har guldmedaljerna. Om jag ska vara helt ärlig. Ja, de har en... Ja, det har de. Ja, vad fan är han? Lucio låg. Lucio död. Apan död. Ah, Farah fick det. Farah död. Might be a good time to switch off from Symmetra and pick something useful, man. Fuck. Alltså nu hård count på dem honom, så nu måste han byta. Ja. Fan också. Han är inte ens duktig igen, alltså det är... Eller auto win hero. Tryck på din ulti så... In X Chaos, you need to switch now. They're hard countering you now, so you're kinda useless. My will is unbroken. Han throwar ju nu liksom. Ja. Analog. Apan är arg på mig. Jag har ulti nu, men... Jag trodde du var någon annan.
Hej då. Monkey back. Vad skulle du, Jenny? Borde han skulle döda dig, men det gick inte. Det var no go. Nanoboostad apa. Är de fåglar? Jenny är här inne. Ja, han är död. Ja. Jag har inte bub... Jo. Måste täcka baksidan. Backside. Det är tur att de har en genie som suger och så. Tyvärr, det är såna där mains som inte förstår när det är dags att byta, liksom. Front. Monkey low. Oh my god. Han bara rage quit. Vem leftade? Det är deras lag. Oh my god. Oh my god. Det kan vara ett disconnect också ju. Building a better future for humanity. You believe that? I don't even know what to tell you. Dude, you don't have gold limbs, dude. That's actually me. Vad har du? 32. Jag också. I also have 32, man, so. And you know, I'm pretty average player, which means you're average. I'm kidding, man, you're doing fine. Oh, folk på spawn direkt. Hog low on left. Right, I mean, goddammit. Hog low again. What? Okay. Problemet är att... De har ingen terror. Nej, det är fullt full till. De har tiltat totalt. Ni är halv på spot. Nej, men han är tillbaka. Han disconnectar, men han är tillbaka. Okej, okej, bra. What the fuck? Sluta! Det är inget som... Hog low. Get in there.
not like graviton. Whoops. Ja, det var... Fuck. Jag dog bara för att hon felade och la den på fel sidan väggen. Ah, oh, fuck. Det var inget bra läge att lägga grabbet på. Anna är låg. Aj, Jenny dödar mig. Solo dödar mig. Hur är det ens möjligt? Teleporten slut. Vi har den, va? Jag tror det. Jag kommer lägga graviton på framsidan och se om jag kan dra ut den. Hoglow. Alltså hur kan... Jag tappar mitt guld där i varje fall. Jag har 49. Oh, kolla Anna, play up the game! Kolla nu, Prana. Oh my god. Han blev tyst, Thomas. Han försvann. Han blev helt förvånad. Hallå, hör ni inte mig? Ja, nu hör du dig. Okay. Ja, min jävla mic hamnar i mute. Alltså, fysiskt. Okej. Ja, det gick ju bra ändå. Ja, ja. Gjorde bra ifrån oss. Jag tror jag håller där faktiskt. Ja, jag också en stund. Right. Gibbar nog lite ikväll sen igen. Ja, samma här. Vi ses. Hej. Det gör vi. Hej.